familjen? Ja. Niklas, jag ska sportfrågan. Hur känns det? Det känns bra. Ja, jag är astaggad. Vad är du orolig för? Jag är bara en... vill bara se hur det ser ut. Ja. Nej, vi tar det här. Nej, jag tycker vi kör. Ja, det tycker jag. Jag säger ett. Två. Tre. Shit vad coolt, det är häftigt alltså. Vilken skillnad. Ja, det blir jättefint. Det här är våra lampor också. Ja, det var helt sjukt. Jag var jättenervös innan.